Vi har fått en pratstund med Anders som är vd på OSS Design. Vi har ju träffats tidigare, men för folk som inte har koll på er, kan du berätta lite, vad gör ni för något? Ja, jag ska försöka göra det kort. OSS Design är ett medtech-företag. Vi är specialiserade på att behandla bendefekter. Vi har utvecklat en teknologi som baseras på ett keramiskt material. Det är ett material som är väldigt unikt i den meningen att man stoppar in ett keramiskt material i kroppen som sedan över tiden omvandlas till patientens eget naturliga ben. Det här är en plattformsteknologi. Den kan användas på många olika delar av kroppen, många olika indikationer. Men vår initiala kommersiella fokus har varit att fokusera på skador i ansiktet och i huvudet. Och om vi tittar då på så långt vi har kommit här 2019, hur skulle du summera kvartal och halvår egentligen finansiellt och resultatmässigt? Ja, vi kanske kan dela upp det där i de finansiella resultaten och de operational highlights som också skett under perioden. När det gäller vårt finansiella resultat så utvecklas Europa positivt. Det går enligt plan. Vi växer på våra direktmarknader i Europa som är Sverige, England, Tyskland växer vi med 46% förlåt. Och på våra distributörsmarknader i Europa så växer vi med 21%. När det gäller USA som är den marknad där vi verkligen investerar tungt just nu har vi haft en liten hiccup under perioden, vilket är konsekvenserna av att vi nu har påbörjat processen att ta över affären från våran master distributor över till OSS Design Inc. Det finns ju alltid en oro att de här processerna blir långvariga och konsekvenserna finansiellt blir långvariga. Men vi implementerar nu det vi sa att vi skulle göra i IPO-processen och vi ser redan nu resultatet av de investeringarna. Och vi har en väldigt stark orderingång från USA nu i inledningen på tredje kvartalet. Och om vi tittar på resterande fokus för 2019, vad kommer ni lägga energin? Ja, till att börja med, om vi backar bandet lite tillbaka till det andra kvartalet, så är det en hel del väldigt spännande saker som har hänt i bolaget efter noteringen. Det ena är att vi har fått tillgång till betalningssystemen, det vi kallar för reimbursement i Frankrike, som är den enda marknaden där vi inte har lanserat just på grund av att vi inte haft tillgång till betalningssystemen. Och vi är nu en av bara tre produkter som har tillgång till betalningssystemen i Frankrike. Så där påbörjar vi nu arbetet inför en lansering senare i år. Vad som också skett under andra kvartalet är att vi i England har fått från NHS, som är motsvarigheten till engelska hälso- och sjukvårdsmyndigheten, har vi accepterats i en central upphandling som syftar till att harmonisera order och prisstrukturen i England, vilket ger goda förutsättningar att ytterligare accelerera tillväxten i England, en marknad som just nu växer väldigt starkt. Vi har en försäljningstillväxt i England med över 100%. Vi har också filat vår regulatoransökan i Japan, vilket innebär också att vi kommer att påbörja aktiviteterna med att förbereda lansering. Vi kommer att ha de första diskussionerna med potentiella samarbetspartner i Japan redan nu i oktober. Vi har lanserat vår första icke-patientspecifika produkt som heter Cranial Plug, som är godkänd både i Europa och i USA. Där har vi under den sista månaden påbörjat lanseringen. Och avslutningsvis så ser vi då effekterna av de investeringar vi har gjort efter noteringen. Att vi ser i USA en acceleration när det gäller nya kliniker. Vi har idag 36 sjukhus där vi är godkända för med våra produkter, där man har gjort operationer och 22% av dem har kommit in under perioden juli-augusti, vilket är en direkt konsekvens av de investeringar som vi har gjort. Stort tack för att du tog dig tid att förklara bolaget och halvåret. Tack.